Leach Holm, hur går dina tankar efter 2-0 förlust? Ja, det är otroligt surt att torska den här matchen. Känns som att AIK har tre chanser på 90 minuter eller 95 minuter och gör två mål. Och ska man vara helt ärlig så är det slarv. Båda målen är slarv i vårt straffområde, så att det känns sådär faktiskt. Ja, ni sagt det halvtid. Det känns som att ni kommer ut med ganska mycket tryck i andra. Ja, men jag tycker vi hade stora delar av spelet egentligen hela matchen. AIK är skickliga i off- och def-straffområde. Sen så har vi våra lägen och jag har något skott och Nico har någon chans precis framför mål och sådär. Så att med lite flyt går någon boll in idag också. Och framförallt så håller vi tätt i det. Jag tycker inte AIK skapar någonting egentligen. Så det är det vi sa, fortsätt bygga på det momentum vi hade. Vad var det som hände på slutet när du blev varnad, va? Ja, men jag tycker att de maskar hela matchen och det är bollen på olika ställen och spelare som ligger ner. Så jag la bollen exakt där den skulle vara, exakt där han låg. Och domaren säger att det är nästan rött. Jag frågar på vad och han säger att det är provocerande. Jag förstår inte vad han menar eftersom det enda jag vill göra är att få igång spelet och lägga bollen exakt där den skulle vara. Men om det var något respektlöst ber jag om ursäkt, men det var inte uppsåt. Det bara råkade vara på hans huvud då, eller? Ja, det är klart det är onödigt, men den skulle vara exakt där i alla fall.